För några dagar sedan så bjöd en tjej som heter Therese Nordin ut de här grejerna på en sysida mot portokostnad om det var någon som behövde dem. Jag trodde mig veta vad som fanns i den boxen. Något som jag hemskt gärna ville ha. Så jag sa, jag skulle så gärna vilja ha det. Och idag kom paketet från Therese. Och vet ni, det var precis vad jag ville ha. Och eftersom jag tror att inte alla har sett en sån här så tänkte jag visa den. Tänk vad man kunde göra för 100 år sedan. Detta är en zigzag-apparat. När man inte hade zigzag på symaskinen utan det var bara en raksömssymaskin. Så kopplar man på denna precis som en pressarfot. Man skruvar fast, man har inte snäpplås på den tiden. Skruvar fast den. Satte den här lilla bygeln här vid skruven vid nålen. Så varje gång som nålen gick upp och ner. Ska vi se om det går att se. Så flyttar sig den till höger och vänster varannan gång. Det är ganska lite men ändå. Det gjorde att istället för att flytta nålen som vi gör idag. Så flyttar man tyget så här. Tytt fram och tillbaka. Under. För att få zigzag så man kunde zigzagga kanterna. Inte nog med det. Här är en liten platta bakom här. Bakom den här fina lilla vinröda är den. Skruven. Den är utbytbar. Så tittar vi i lilla asken här. Så är detta motsvarande kan man säga om ni har använt en Husqvarna 2000 att det är sån här ploppar man sätter bak till på symaskinen. Man kan alltså byta de här plattorna. Kan vi titta på locket här. Och då kan man då få olika typer av sömmar beroende på vilken av de här brickorna det är. Det är ju en på nu som är vanlig zigzag. Och sen är det då lite andra zigzagar på de här brickorna. Så det är verkligen föregången till våra mönstersymaskiner. Den här plattan ska man ju då ha under till så att matartänderna på symaskinen inte ska mata. Utan all matning sker här. Och tittar man jättenoga så är den jättelik. Vår övermatare vi har idag till våra moderna maskiner. Ska vi se om inte jag har min här. Till min maskin. Om vi tittar här. Så har jag tänderna som går här i spåren. På min övermatare. Som också matar fram så här. Och där är motsvarande spår. Och tänder som matar fram. På den också. Väldigt likt. Men det slår ju faktiskt. Ungefär 100 år på de här två. Den är helt i metall. Den här är metall och plast. Vikten är. Ja den där väger kanske. Ja jag skulle gissa. 8-10 gånger så mycket. Den är rätt så tung. Jättebra grejer. Och fantastiskt låda i ett fantastiskt skick. Andra lådan. Det är mer en standardlåda den här. Skruvmejseln. Och där vill jag visa den här. Den monteras precis på samma vis som den andra. Men här pumpar man in tyget. Och kallas väckapparat. För man här små tänder här som väcker tyget. Så blir det som en volang. Jättebra tycker jag. Finns faktiskt en liten film på Kristina Sytips. Hur man använder den här. Den här fanns också med. Här kan vi säga är föregångaren till våra bandkantare. Väldigt likt. Men den är alltså för bomullstyg i vävt material. En smal remsa bomullstyg stoppas in här. Och så kan man då bandkanta. Med bomullstyg. Praktiskt och bra. Och vad hade vi mer?
en liten fållvikare och symaskinsnålar i ett litet brev. Tack så mycket, Therese. Jättefina grejer. Jag är jätteglad. Den här apparaten som var den som jag mest traktade efter, som jag har velat ha i väldigt många år, den är inte jätteovanlig, men inte helt lätt att få tag i. Den passar inte på min vävsymaskin som jag har nu, men jag traktar efter en Singer Featherweight. Och där kommer den att passa som hand i handske. Så den sparar jag så länge. Ja, jag sparar alltihopa, men framförallt den här. För den drömmer jag om att kunna använda riktigt. Jag har försökt att få på den på alla mina befintliga maskiner. Men eftersom jag har övermatning på min faft, då var den här i vägen. Och på min nyaste maskin är det också en liten grej bakom pressarfoten som gör att inte den här fick plats. Men misströsta inte, den kommer komma till användning, jag lovar.